Hallå grabbar och välkomna tillbaks till FIFA 17, det är Foot Draft Dags och jag känner så här att jag börjar bli lite mer taggad nu för FIFA efter jag såg responsen på senaste videon. Så tack som fan och jag kommer börja spela FIFA och vet du vad, jag kommer sluta bli sur. Jag vet att jag har sagt det många gånger men jag ska verkligen försöka för det här är bara ett spel. Vet att det är mycket bullshit och sånt så det är onödigt att lägga ner massa negativ energi på det. All right, så det här är formationerna och jag kommer köra med 4-3-3 offensiv. Det är min favorit det här FIFA och vi kommer köra med Zlatan Ibrahimovic, of course. Vi går över till vänsterytten direkt och kan vi smasha 200 likes för att vi fick Zlatan, hade varit riktigt jävla skönt. Här kör vi kör Neymar här på vänsterkanten. Kanske vi kan bygga en liten hybrid. Lucas, ja, det är perfekt det där. Fan vad nice, fan vad nice. All right, så här ser startelvan ut än så länge. Jag vet inte varför, men jag hade i huvudet att Zlatan spelade i PSG fortfarande och därför jag tog Lucas och nu kommer jag på att han spelar United så det var jävligt fail där. Men laget ser annars decent ut, vi har Neymar, vi har Inform Isco och lite andra goa spelare så det ser ändå helt okej ut, det ser ändå helt okej ut. Right boys, det här är laget vi har Ronaldo, vi har Zlatan på topp som kommer vara riktigt jävla vassa. Vi kan göra så här att vi byter Schweinsteiger dit så får Zlatan full kemi men då får inte, eller då får vi mindre kemi, alltså Firmino. Så jag kommer nog köra så här. Jag tror Zlatan med 7 kemi kan prestera riktigt jävla nice ändå. Så vi hoppar in i första matchen direkt. Som sagt, 200 likes för att vi fick Zlatan the Beast. Så skulle det varit grymt jävla bra. Så nu kör vi boys. All right, då kör vi igång första matchen. Han har ett fruktansvärt bra jävla anfall av Neymar, Ronaldo, Messi, Bale, Modric. Och André Gomes är helt okej på mittfältet också. Så Lovren, han har ett riktigt bra lag. Han har ett jäkligt bra lag, så det här kan bli svårt. Han kör också en 4-3-3. Så det här kommer bli en offensiv kamp faktiskt. Kom igen då, Firmino skjuter i bortre. Och det är 1-0, Roberto Firmino 1-0, väldigt bra klappklappspel där mellan Zlatan och Roberto Firmino. Mycket underbart, och 1-0 till Barre. Let's go. Bra passning av CR. Och så Zlatan with the dip. Och det är 2-0. Zlatan Ibrahimovic, the legend, gör 2-0. Och vilken passning av Cristiano Ronaldo också. Mycket underbart, men avslutet tycker jag är riktigt jävla elegant faktiskt. Bara petade med tån där. Tånagen kanske till och med. Riktigt jävla snyggt boys. 2-0, fan vad nice. Aj, alltså nu då. 3-0. Jävlar vad hans målvakt spelade bra där alltså. Väldigt två grymma jävla räddningar. Men Roberto Firmino är där på retur och sätter 3-0, enkelt placerat. Boja, bra jävla match av oss alltså. Riktigt jävla bra, säkert försvarsspel, bra anfall. Packat och klart. Äntligen stänger han av, det var väldigt laggigt på slutet. Och vi ledde också med 3-0. Så den här killen hade ju ingen chans att vända matchen så som han spelade. Vi dominerade ju ganska mycket, så grym jävla första match alltså, riktigt kul att se. Så vi hoppar in i andra matchen direkt. Jag kan bara visa statsen snabbt. Vi totalt dominerar den här matchen som ni ser. Så hoppar in i nästa match. Så ser vi, ses vi där boys. All right, match nummer två. Det här är hans lag, han har 4 informs, han har Yaya Touré på mittback. Man ska inte skratta för Yaya Touré är jävligt stabil alltså. Det kan vara tufft alltså. Men han kör Payet, Aguero, Sanchez på topp. Också en 4-3-3, så alltså det här kommer också bli en offensiv kamp. Men nu kör vi. Bra passning till Zlatan! Och han skjuter utanför. Oh, det där måste vara mål, Zlatan. Det där måste vara mål. Zlatan! Oh my god! Aj, han missar igen Zlatan. Det där, fast det där var lite sämre läge, men fan alltså. Två jättelägen av Zlatan nu. Ja, bra spelat. Kom igen nu, Zlatan. Han skjuter över. Zlatan Ibrahimovic. Han missar 3 lägen nu. Nej, alltså det här är inte sant. Det här är fan inte sant. Ah, herregud. Vad satte vi kryssribban? Eller var det vi träffade? Nu då! Boja! Äntligen! Vem är det som gör målet? Jag tror det är Sissoko som spränger väggen. Fan vad gött alltså. Vi har haft så många lägen men inte gjort ett enda mål. Men nu kommer Sissoko vid en hörna, lite, ja, lite konstiga studsar. Och så får Sissoko den framför fötterna och drar på en jävla raket igenom Schmeichel typ. Fan vad gött.
Åh, vad snyggt spelat! Åh, herregud, alltså vilket jävla klapp-klapp-spel med Schmeichel är där igen och räddar. Fan, han har haft en jävla bra match alltså. Zlatan! Vi har straff, boys. Isco är det som får med straffen. Och ni vet att jag är skitdålig på straffar. Sätter vi den här så garanterar vi vinsten om vi spelar som vi har gjort. Så Zlatan Ibrahimovic, ska han sätta den? Han sätter den! Zlatan Ibrahimovic får äntligen göra mål i den här matchen. 2-0 i 85 minuten. Iskall straff av Zlatan the Beast. Fan vad gött, boys. Åh, vad tråkig han är. Han går ut med målvakten. Fan vad tråkig han är. Men Matuidi får göra 3-0. Det där är barnsligt. Att gå ut med målvakten sådär. Det där är barnsligt. Jag gör det ibland när jag ligger under med liksom 7-0 eller sådana grejer. När det är liksom ren bullshit bara. Men det där, det är barnsligt. Jag har också gjort det, men det där är riktigt jävla barnsligt alltså. Och där blåser även domaren av matchen. Matchen slutar 3-0. Väldigt gött. Vi vinner de två första matcherna med 3-0. Väldigt bra. Isco man of the match. Jag tycker hela laget spelar är riktigt jävla bra alltså. Om vi kollar på statsen, total domination igen. Riktigt jävla bra, boys. Riktigt skönt. Men yes, som ni ser, 3-0, 3-0. Så riktigt bra och väldigt bra försvarsspel också. Vi har släppt in 0 mål på 2 matcher och gjort 6 mål framåt, vilket är helt jävla otroligt. Så kan vi smasha 200 likes så hade det varit awesome. Och ja, de resterande matcherna kommer komma snarast. Så vill ni se videon så snart som möjligt, så smasha like-knappen. Kommentera och nedanför något gött. Prenumerera om ni är nya till kanalen, så ses vi i nästa video. Ha det bäst, boys.